Guten Morgen. Oj, den kanske jag ska släcka så ni inte blir bländade. God morgon hörni. Hur är läget? Ännu en dag för fiske. Och det blir abborrfiske idag. Vilken dag jag har valt. Det är alltså riktigt, riktigt lågtryck. Det är dimma. Det är inte så mycket vind, men den lilla vind som är nordlig. Och ja, jag vet inte. Det har varit kallt de senaste dagarna, typ 2 plus bara. Idag är det, ska vara 7-8 plus, vilket kan vara båda gott liksom. Men annars så den här dagen, ja, jag ger mig inte själv de bästa förutsättningarna. Men idag tänkte jag nämligen köra lite, ska vi kalla det, kräftspecial. Kommer fiska med kräftbeten, lite kräftjigg, kräftnädd, se vad som funkar. Och det passar ändå bra, det är liksom börjar på november nu och vi kommer knacka botten rätt mycket. Då tänker jag kräfta funkar bra. Och vi kommer nöta på det. Får vi absolut ingenting så går vi över och ser vad vi, om vi kan lura upp dem med något annat. Men jag tänker kräfta, kan vi gå igenom lite hur jag brukar fiska kräfta och var och ja, sånt där. Sjön, vi ska fiska en ganska stor sjö. Två stora delar liksom, eller hur jag ska uttrycka det. Djupsjö, går stor fisk här, kan vara väldigt, väldigt trögt. Och som idag har inte gett mig de bästa förutsättningarna direkt. Men det spelar ingen roll. Vi slänger i båten här nu. Jag hoppas jag kommer i, alltså den här rampen är, ja, i kommer jag ju, men kommer upp sen, det är någon annan sak. Jag är helt färdig, förutom att den ska i, så kör vi lite kräftspecial idag, kallar det så. Sitt kvar, ser vi hur det går. Inte så dimmigt som jag befarade faktiskt, så det är gött. Nu kör vi. Och jag kör, eller börjar här i alla fall, med Adrenaline Craw från Exxon på en Linkhead. Och jag gillar att köra kräfter på Linkhead just för att det, när man kör dem sakta längs botten så kan den liksom gå hur som helst. Den står still och man pillar och den är liksom, ja. Den funkar som en Linkhead ska göra. Jag tycker den kommer till sin rätt på en Linkhead liksom. Och just nu så står vi i ett sund och vi står inte ens utan vi driftar lite. Vi driftar mot en kant längre bort här. Så jag kommer kasta av längs vägen. Hela det här sundet är, vad kan det vara, 70 meter ungefär. Och det är 5-6 meter djupt. Och på varsin sida så är det ju naturligtvis kanter då. Som olika branta. Men nu har jag kört här. Eller kört här, jag har kastat ut. Och jag fiskar ju kräfta. Det är lite olika, jag tycker inte det finns några regler för jag har fått kräfta på lite olika. Jag har fått kräfta i frivattnet. Eller vad säger jag, fått fisk på kräfta i frivatten. Och sådär. Men i regel så kör jag ganska långsamt. Kastar ut, spänner linan, kör sakta, ja, så långt jag vill, typ. Huvar in, står lite still, pillar lite, lite neddaktigt kan man säga. Och sen brukar jag dra så att kräftan hoppar en liten bit ibland. Så helt enkelt hitta, man får hitta sitt eget nästan. Väldigt mycket betesfisk i ytan, säger jag. Det är kul. Det är, då känns de aktiva. Det vet jag inte om de är. Men som sagt, jag försöker i alla fall ha linan spänd. Även när betet står still på botten. Försöker jag spänna upp och känna. Och många gånger är det i när du börjar flytta betet som de hugger. För då de följer efter och sen står den still, då kanske den står och vakar lite. Så fort man gör en liten rörelse så pang! Och huggen brukar vara riktigt roliga och hårda framförallt på kräfta. Antar att det är för att de vet ju vad en kräfta är. Jag vet ju inte om de tänker så här, men de vet ju vad en kräfta är liksom. Och då gäller det att vara snabb innan man får en klo i nillet. Och dessutom i när kräfter, när de simmar så är de ju lite mer sårbara då. Så det är lite, det är lite vad man gör det till, men jag brukar ju fiska kräftor ganska långsamt. Tycker det funkar absolut bäst.
Vi börjar närma oss den här kanten här som jag pratade om. Vi står på fortfarande 5,5 meter. Men jag kastar mot den här kanten här. Så, och jag når nog precis ut över den, om man säger. Jag har bytt kräfta också. Ofrivilligt, för jag snärtade av. Jag sa ju det, jag hade en knut på linan. Så jag snärtade av linan. När jag kastade ut den fastnade jag någonstans. Så nu kör jag en Six Sense kräfta. En lite större klor. 6,5 grader vattnet. Okej. Det var inte riktigt. Det var ju, ja, det var ju typ som jag förväntade mig. Oj, där hade jag hugg också. Såg ni lina? Där. Var satt den? Oj, fin. Ja, nej, här kan en fin borre då, eller? Så ska man inte säga, då är det ju aldrig hemma. Nej, det är en jädda, va? Ja, det var det. Det var det. Det var så här perfekt borre-size egentligen. Man tror att det är en riktigt fin borre. Så, åh, hej då. Så ser den ut. Så har vi de här klorna som är i sån här lite... kanter på, jag vet inte vad det heter, men så att den simmar bra, det blir lite, den trycker lite vatten liksom. Första fisken, en pike. Jag brukar fiska kräfta egentligen var som helst, alltså. Jag vet inte, jag, ärligt talat så vet jag inte riktigt djup kräfta lever på sånt där, men det är väl relativt grunt så sett. Men jag menar, jag har ju fått... Oj, där hade jag hugg. Där igen. Och den är en fin borre. Nej! Nej! Det kändes som en fin borre, vet du. Nej. Ja, det sög ju. Förbaskat, vet du. Jag hoppas det var en jätte. Nej, det där var ju lite surt. Vad sa jag? Jag kommer inte ens ihåg vad jag sa nu. På det här stället har jag... Alltså, den här sjön är inte lätt. Aldrig lätt. Men just den här spotten där vi är, det är ganska stor... Det finns många områden där de kan vara här. Har jag ytterst sällan fiskat med kräfta. Men när jag gjort det så har det... gått bra. Fiskar jag med kedjig och sånt, alltså det funkar inte alltså. Men kräfta, tydligt att det är hetare på det här stället. Får se om det är det just idag. Och så har vi en, jag har en liten grinna här mitt i. Jag vet inte om jag hade fisk eller om det var, här ser jag lite fisk på lodet i alla fall. Oh, jävlar vad det högg till. Det var det sjukaste. Det drog till ordentligt. Hallå. Ja, tjena, tjena. Tjena. Vad gör du? Jag fiskar. Det går rätt, tror jag. Det går överlag åt helvete. Du vet, jag kastar bort typ 5 linkheads för jag har haft någon skada på linan eller något. Och... knöt jag om båda spöna, första kastet på båda spöna och bara snärta av. Ja, vad fan är det som sker? Så var jag längst upp. Jag bara undrar hur mycket soppa jag har kvar. Så kolla, jag är typ här, tvärtomt. Men jag tog mig till norra delen nu. Jag tror jag... alltså jag stängde av motorn manuellt. Så jag har nog lite soppa så jag kommer hem. Och så en gädda har jag fått. Och tappat 2 stora har jag gjort också. En ganska nyligen. Åh fan. Så det går så där. Ja, det är en sån dag idag. Ja. Filmar du eller? Ja. Ja, det är tidigt. Och så, jo, just det glömde jag. Och sen när jag kom, för jag började i Sundet i morse. Så kom jag dit
dra i elmotorn. Oh, inga batterier i dosan. Nej, jag får ringa och väcka svågen så och komma och hämta mig. Det kommer att lämna batterier. Ja, det är typiskt. Ah, en sån dag. Här har jag första fisken. Jag stängde av kameran för Patrik ringde. Han är i telefon där nere nämligen. Ja, ja. Hej, hej. Så första borren, en fining. Ja, den är nog inte... Den är nog 37 kanske. Så får gå släpa den här Six Sense-kräftan på botten. Vi försöker igen. Ja. Så är det med det. Han också. Ja, jag trodde jag hade på kameran. Men du vet, helt värdelöst. Den stänger av sig när jag har powerbank ikopplat. Aha, okej. Okay. Men... Vänta, jag satte på den nu. Jag fick en fisk här nu, ni som tittar. Jag pratar fortfarande med Patrik. Jag trodde kameran var på. Men när jag har powerbank i så... Jag vet inte, den stänger av sig själv. Men den här är... Den är inte superfet. Oh, men den är lång. Den är inte... Ja. Vänta, jag ska kolla snabbt. 49,5 var han. 49,5 på iglon, så jag ska mäta en lite noggrannare. Men, ja men nice. Jag sumpar den så länge. Hörde du Patrik eller? Ja, nej, jag vill bara inte prata och ställa i videon. Nej, okej. Okay. Vänta. Jag ska... Fan. Kul, nu har jag fått massa fiskar, eller massa, men... Och så har kameran varit avstängd varje gång, helt otroligt. Ja, men i alla fall Patrik, 49,5. Ja, ja, fan. Än så länge. Det är fint, ja. Den var inte jättegrov, sa du? Nej, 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 den där väger 1400 max. Ja, men ändå. Ja, fast jag tror inte ens den är 1400. Nej, nej, men jag tänkte ju fin fisk ändå. Ja, ja, det... Och så kör de, då får inte köra med live i år heller. Okej. Okay. Men det är, ärligt talat, det är fan roligare när man inte får göra det alltså. Ja, på tävling tycker jag det är, just för att det finns vissa som heter... Ja, fisk igen! Det här är gädda, det måste det vara alltså. Vilket satans hugg. Det måste vara gädda alltså. Ja, det var det. Du vet, det var som... Ja, när jag fiskar från land. Ja. Bara smäller på när de hör din röst. Ja, det är lite så. Men jag ringde liksom, det har varit skit. Var det bara en jädra eller så? Ja. Fan, vi började prata, det går från natten slut i kvart eller slut i sekunden. Som sagt, när, det, liksom, när den är ute på 20 meters djup och man hittar om 4 meter under ytan, det känns som då är det skillnad. Liksom. Då är livegivarna jävligt bra om man är skillad med dem. Oh ja. Ja. Nej, men fan, det är en het potatis det där. Ja, men det är... Ja. Jag har ju ändå live, men jag föredrar... Åh, fisk igen! Jag föredrar live utan... Det här är en borre, va? Åh, en fin borre! Kolla, det är ett kilos till, vet du. Vad är det som sker? Ja, nu... Vänta, jag ska kolla. Ja, kameran är på. Ja, det är runt kilot. Inte, nej, det är nog inte säkert i kilo. 900 kanske. Ja. Fortsätter med Six Sense Bongo. Med en lite missbildad klo här. Jag kan ju visa den för er som vill försöka återskapa det här. Det är klon som är... Den är liksom snittad
vertikalt mitt i klon. Fattar du då, Patrik? Nej, jag sa till de som tittar, men jag undrar om du fattar. Ja, alltså den, precis. Nej, inte längs medgående, utan rätt över klon, om man säger. På tvärsen. Ja, på det tunna. Det verkar ju vara riktigt vinnande koncept. Ja, det får du börja klippa dem så. Ja, precis. Ja, det kanske blir så. Den går riktigt nice i vattnet, för den klon är typ förlamad och den andra är... Nej, det... Ja, det kanske, men det kanske är en bra grej. Ja. Så klippa av det ena klåset. Ja, precis. Ska vi se här. Plockar vi upp han. Oj, oj, oj. Aj, aj, aj. Där ligger den fint. Ja, men den är 49,5. Ser vi där. Ligger emot. Och så lite drygt över 49 där. Tack. Så då. Riktigt. En riktig fining. 40, eller fining, jo, det är klart den är fin. Drygt 49, 49,5 är den. Och så vägde den. Den pendlar mellan 1190 och 1200. Så det är ingen tung pjäs. Så den är inte super. Varken super tjock eller super hög. Men ändå en fin fisk. Så. Ja. Det är kul. På kräfta. Så det ska vara. Jag fiskade riktigt bra på kräfta det senaste. Så det är kul. Släpper vi tillbaka den. Det här blir alltid så himla smidigt när jag ska göra det. Oj. Nu sticker den. Oj, vad fint. Oj. Nu har vi ett ställe kvar att testa innan vi drar hemåt. Och vi fortsätter med kräftan naturligtvis. Kör vi. Oj, det ska jag visa också. Hur den här. Men den har jag visat. Sixens Bongo. Just de här färgerna också, Junebug och det, fiskar jag ofta med kräfta. Lite mörkare funkar alltid väldigt bra i just klara sjöar. Så det är mycket klara sjöar här där jag fiskar. Yes, drar vi. Ja, sista spotten. Som sagt, ser inte mycket fisk på lodet här. Ingen betesfisk eller någonting. Det brukar vara en hel del fisk här. Periodvis i alla fall, men mestadels. Tekniken som har funkat bäst idag är ju när jag gör så här. Oj. Att jag ligger på botten nu, spänner upp linan och så drar jag spöet och rycker lite så. Drar tillbaka, vevar in slacket. Låter den vara. Och försöker ha kontakt, det vill säga spänd lina mot den hela tiden. Samma sak igen. Om det är det, eller om det är jiggen, färgen. Jag vet inte, men jag har ju kört med samma färg i stort sett hela tiden och det är när jag har gjort de här små jucken som det har huggit. Jag gör inte alltid dem, utan som jag sa tidigare brukar jag ibland bara dra eller veva väldigt sakta. Vevar du väldigt sakta så känner du, även när du drar så känner du minsta lilla nafs. Och mitt i allt så drar jag några snabba vevtag bara. Så att det inte blir exakt samma rörelse hela tiden. Där satt han. Nej! Nej! Där satt han. Åh! Oj, den är fin. Alltså, kolla alltså. Det är... Hur fina fiskar vi får idag ändå. Så flippar den här. Oh, hej. Väldigt fin. Återigen Bongo. Oj. Kolla den stjärtfinan.
Riktigt orangea fina finnar. Ja. Nej, men kräfta funkar ju uppenbarligen då. Jag är tämligen säker, utan att det kan jag inte vara. Men att det inte hade gått lika bra med kedjig. Och det baserar jag på mina senaste pass i den här sjön, mina senaste pass överlag. Det är verkligen kräfta som har funkat. Och vi är ju på hösten nu. Det är liksom 6 grader i vattnet. Det är ett långsamt fiske, eller jag fiskar ju dem långsamt. Och den här tog ju, eller den, om det nu var samma, men det högg ju först. Och den tog ju, den högg ju när den låg på botten. Jag såg ju bara att den drog iväg liksom. Så en bra idé är att vila betet på botten också. Bara låt det ligga. Men det här blir nog en grej. Jag klippa ena klon. Där högg det igen. Oj. Det som känns gött med när vi har, man har en sån offsetkrok är som Patrik sa också, eller har sagt, att när man väl krokar en fisk, då sitter de ordentligt på en sån här krok. Sällan du tappar. Utan om du tappar så är det för att då har det nog inte suttit bra från början liksom. Det var också så att den först kom det tugg, och det var när den tog på botten. Jag bara kände att den drog iväg. Den här kräftan funkade riktigt bra idag. Och det är alltså Sixth Sense. Jag kan visa hur den ser ut när den är hel istället. Så ser den ut så här. Sixth Sense. Enkelt utförande. Jag gillar dem när det är enkla utförande. Den har klor som enligt mig är i största laget. Nu högg det väldigt bra på den här ändå. Och har gjort. Men jag vill inte ha större klor än så här. Jag har ju också en favorit som är Adrenaline Bug från X-Zone. Och här, jag har ingen hel. Men så här ser den ut, fast med 2 klor egentligen då. Och om ni jämför så är klorna lite mer anonyma på den här. Sizen. Jag brukar klippa av Adrenaline Bug lite grann. Så att den blir lite kortare. Och de är typ samma size. Behöver nog inte klippa av det. Men det är en fix idé jag har haft bara. Jag gillar sizen som är på de här. Jag vill inte ha större. Hellre mindre i så fall. Och de här är väl... Är den totalt 9 cm kanske? Inte större än sån här. Den här är väl 8-9. Ja. Men de har funkat absolut bäst. Och det kan ju vara för att jag har fiskat absolut mest med dem också. Sen har ju Simon har ju ett par riktigt schyssta kräfter som funkar bra till Ned och så. Nu körde jag inte det idag, för det funkade ju så bra på den här ändå. Men ja, så är det med det. Och som jag sa i videon också, kräfta. Jag tycker kräfta kommer till sin rätt absolut bäst nu när det är höst. Och man ligger och knackar botten och sånt där. Och jag har inte fiskat så mycket kräfta som sagt. Men jag ska ge det ett ordentligt försök till våren också. På vårfisket efter abborre. Det ska bli väldigt spännande att se vad det kan ge. Den här sjön är otroligt svår. Jag har fiskat väldigt mycket kedjig i den här sjön. Men sen jag började fiska kräfta har du huggit på ännu bättre. Måste jag säga. Så ja, jag ser riktigt mycket fram emot vårfisket som sagt i den här sjön. Så är det med det. Nu passet slut. Nu är mitt tjat slut. Och jag hoppas ni tyckte det var ett trevligt pass. Gjorde ni det? Ni får jättegärna klicka tummen upp. Jag ser att det är jättemånga som tittar på videosarna. Och inte alls lika många som klickar tummen upp. Det kanske är för att ni inte gillar det. Så fine. Klicka inte tummen upp då. Men säg i kommentarerna. Skriv i kommentarerna i så fall om ni inte gillar det. Skriv vad ni hellre vill se eller sånt där. Jag uppskattar det. Konstruktiv kritik liksom. Men gillar ni videon och vill se mer kanske... Jag vet inte om det blev så nischat det här. Jag fiskade ju bara med kräfta idag. I stort sett bara en kräfta. Jag tänkte göra en typ kräftjig special. Det kanske kommer en mer
ännu mer nischa på kräftjägg, kanske på jörk och sånt där. Vill ni se lite sådana videos så tumma upp på det och skriv gärna i kommentarerna i så fall. Och återigen, hoppas ni gillade videon idag. Jag ska försöka slänga ut de här så fort jag bara kan. Jag har en del videos på lager, men jag pluggar ju nu, som sagt. Och det tar otroligt mycket tid. Ännu mer tid än jobbet gjorde förut. Så är det med det. Då vet ni läget i alla fall. Vi säger väl så. Ha det bra så länge. Skitfiskar på er. Så ses vi i min nästa vlogg. All right. Tja då.